Je suis 03, mais c'est un autant rectangle. C'est ce que tu as. Oh. Routen ur fortinio. Adesama saxum. Vihar hui upuidiltvo. Adoharvi. Tarvarandra sarvi hui. Je vil vora popeka i eranbuk seir bora hui. Je vil popeka oxo at den her oxo. Yiltig. Alltså de tar varandra. Det är också giltigt. Men boken säger bara sju, så det spelar ingen roll för mig. Men jag vill bara påpeka. Lika med. Kan ni hitta 10 i kvadrat? Så tar ni de varandra 10. Eller som sagt, det finns också negativ 10 där. Det är viktigt att kunna nu så att ni kan använda det sen. När ni läser ekvationer. Och det är 8 upphöjt till 2. Så har vi 8 då. De tar varandra. Så har vi 8. Eller som sagt negativ 8 också.